Jag filmar. Gör så. Nej men... Det är så här. Du är så här. Nej, så här. Nej men så som du gör. Hey, would you like to take my bash, Mr. Ganson? Det är bara jag som kan What? med megafon. Hey, would you like to take my bash, Mr. Ganson? Hey, would you like to see the principal office? Det där var viktigt. Man ser ju inget. Markoolio dansen. Gör igen då. Vänta, jag måste dra upp texten. Är du vig? Nej, men jag kunde förut när det inte klapp. Fotboll! Fotboll! Spett! Kanala! Åh! Jag missar målet. Filma när vi kör. Kolla, vi ska filma lite fotboll. Fotboll, va? Kolla. Oj, vilken comeback. Det där var ingen mål, det gick igenom. Fast! Ja, men gör mål då! Men jag tror bara att sätta dig. Inte det där målet! Kom on, Lotta! Nej! Du var med handen kan du vara med så jag vill med klubba. Här. Nu blir det hockey. Kör slagskott. Sparka så att du kan, Midge. Alltså seriöst. Du då? KF kan sparka sig i pannan. Vet du, Sofie kan slicka sig på armbågen. Ja, jag vet. Hon vet. Hej då! Hej då, fetta! Hejdå!